Då är på gång V43, V32. Det åttonde loppet klart för start. Och då har vi de 15 ekipagen på väg fram bakom startbilens vingar. De kommer ur svängen och har 100 meter kvar till start. Där lämnar startbilen fältet snabb ut. 3 Global Wizard. 3 Global Wizard mot täten där bakom 2 Las Caviar i andra spår. 4 Betting Rebel. Där bakom 7 Raffus Cooling. Som 3 på innespår 16 Worry. Där bakom 1 Dubergs Tracy. Väg ur den första svängen leder Ulf Olsson bakom favoriten 3 Global Wizard, spelar till 17-10. Passerar strax 500 meter, man gör det på 1.14,6. Detta med dryga 2 varv kvar via tredje spår då nummer 5 Never Stop Cherry. Vi har just nu tredje utvändigt 8 Jeffreys Boko. Där bakom i andra spår 14 Today's Estelle. Har i sin rygg 11, Sign Your Name. Fortsatt i tredje spåret, 5 Never Stop Cherry. I ledning 3 Global Wizard. I andra spåret 4 Betting Rebel. Fortsatt ägnades i tredje spår, 5 Never Stop Cherry. Vi har i rygg på ledaren, 2 Las Caviar. 1000 meter passerades på 1.17,9. I tredje par invändet 16 Worry. Fjärde par invändet är Dubergs Tracy. Där bakom 10 Going Norse. Längre ner invändet 9 Panic in Detroit. Sist i andra spår finner vi nummer 12 Ella Pace. Inte mycket händer. Framme har vi tryckt förvar nummer 3 Global Wizard Ulf Olsson som jagar tredje raka segern. Ulf Olsson och 3 Global Wizard går ut på slutrundan i andra spår i 4 Betting Rebel. Andra utvändigt är 7 Raffes Cooling. Där bakom 8 Jeffreys Boko. Faller tillbaka i tredje spår gör 5 när vi stoppkör i. Ut för att runda den är då nummer 11 Sign Your Name. Drar med sig nummer 15 Kias Mando. Snabbt fram på bortre långsidan har vi nummer 11 Signed Your Name och 15 Kias Mando. Mindre än 600 meter kvar för 3 Global Wizard har på utsidan 4 Betting Rebel. I ryck på ledaren finner vi 2 Las Caviar där bakom 16 Worry. Vi är i mitten av slutsvängen, leder jag 3 Global Wizard i andra spår 4 Betting Rebel. Ut i vida spår längre ner 15 Kias Mando. Strax på upploppet kvar för 3 Global Wizard. 3 Global Wizard har kommandot i andra spår 4 Betting Rebel. Drygt 100 meter kvar för 3 Global Wizard före 4 Betting Rebel. Lucka före 2 Global Wizard. Las Caviar med inåt mål. Ulf Olsson, äkta hattrick. 3-4-2. Trean var Global Wizards. Svante Båt. Ja, Ulf Olsson var dramatiken över redan efter 200 meter. Nu fick ledningen, eller det var lite press. Ja, lite grann. Men det var mycket vunnet naturligtvis. Man kunde få ledningen och köra efter ett någorlunda tempo man ville. Känns det som en som häst som kan ta sig en bit upp? Det tror jag säkert. Det var en trevlig häst och förnuftig på alla sätt och vis. Att det borde han kunna. Ja, och Växelstrandsen har haft en bra kväll tillsammans med dig. 2 segrar 60 000. Ja, men ena vann med Lymen, va? Ja, precis. Men jag tänkte på det. Alltså, det är Växelstrand. Ja, absolut. De har fina hästar och det är trevligt folk. Så att de är värda alla framgångar. Absolut. Stort grattis.